Nej, det kan man undra. Vänta. أهلا وسهلا. Det känns väldigt bra att så tycker vi det här är väldigt bra och vi glömmer inte våra har att de fortsätter och att de etableras bra. دبرنا جت بنجاها وتفصيل لكن سنوات معايا ومسلمة ورجولي ذاك ومستمر لما وعدت أصير مستمر الدوامية مستمرين Och en inkommande går vidare. Ja, det är mycket.